Kärrsnäppan delas in i 6 underarter, varav 2 häckar i Sverige. Den höglänta alpina som återfinns i fjällkedjan och den lite mindre sydliga kinsi som endast hittas på ett par platser i södra delen av landet. Här på Ottenbys strandängar finns några av de få häckande paren. Även om man alltså inte så ofta finner häckande kärrsnäppor på Öland kan våra laguner och sandbankar under juli och augusti intas av många tusentals individer då de ofta utgör den stora majoriteten bland alla de arktiska vadare som passerar under flyttningen. Likt andra vadare kan kärrsnäppan bli mycket gammal. En av våra ringmärkta individer återfanns efter 22 år. Ja, och här har vi då kärrsnäppan. Det är den vanligaste vadarfågeln som vi fångar här på Ottenby. Dels nu på våren i maj när de är på väg norrut, men framförallt i juli och augusti när de samlas här i lite större antal. Och kärrsnäppan känner man lättast igen på den kolsvarta buken. Och kärrsnäppans juvenila fjäderdräkt som den alltså har det året den föds är lika orange i vingen som den är på ryggen här. Och på de fåglar som föddes förra året så kan man nu på våren fortfarande hitta spår av de här orangea fjädrarna längst in i vingen här. Så då vet vi att den här kärrsnäppan föddes någon gång under 2019.